Hej hej, hallå. Här sitter jag i ett kaosartat uterum/trädäck, men så är livet också. Ser det ut i verkligheten när man inte har piffat för social media. Hos familjen och kompani är vi genuina och ärliga. Bosse, kom. Bosse. Jag ska börja kalla två gånger. Du. Det är jättemånga som undrar hur du mår. Det är jättemånga. Alla skriver och undrar, hur mår Bosse? Vad händer? Vad är senaste? Vill du ta det eller? Kan du berätta? Inte? Bosse mår jättebra. Vi ska tillbaka till veterinären om en tid. Jag tror det är en vecka kanske. Två. Och kolla blodvärdena igen. Men alla sår efter ingreppet och operationen ser jättefina ut. De har läkt precis som de ska. Förutom såret eller öppningen vid liksom bröstkorgen där. Där har det samlats vätska. Så det liksom hänger ner som en liten extra pungkula fast på fel ställe. Bosse har inga pungkulor för han är superkastrerad. Men där hänger en liten påse där som är vätskefylld som inte ska vara där. Så nu väntar vi på att se om kroppen tar hand om det själv. För veterinären sa att tydligen kan det bli en vätskeansamling där det hette någonting, jag kommer inte ihåg vad det heter. När man tar bort så mycket vävnad som vi tog bort på Bosse. Så att det var inga konstigheter så länge han är pigg, äter och inte har feber. Och vi leker så såklart. Men jag känner väl att Bosse, kom snälla, umgås med mig. Varför? Kom, kan du sitta i knät då? Det du vill. Kom. Jag ska bara anpassa mig efter Bosse. I vanlig ordning. Nej, men han mår bra. Det känns så skönt att knutorna var godartade och att vi slipper fokusera och lägga mer energi på just det. Vi ska se om vi kan hitta där, tror jag. Och nu lyfter lite på den tassen bara, Bosse. Denna. Kan ni se den lilla? Den syns knappt när den. Kan ni se den där kanske? Nu när jag känner på den så känner jag att den faktiskt har blivit mindre. Vilket är bra. Vi har så blodproven. Ska vi se. Just det, så var det. Bosse behöver tillskott av lite vitaminer, B-vitaminer. För att hans kropp kan inte ta upp alla näringsämnen som han behöver ta upp. Och det beror på att han har en kronisk mag- och tarminflammation. Jag vill inte säga de korrekta termerna, men när Bosse var kanske var 4-5 så var det några ungdomar som kastade. Oj, vad det blåser nu. Vi ser om vi kan hitta någonstans där det inte blåser så mycket. Kom, Bo. Här ska vi se. Vill du komma här? Så var det ungdomar som tyckte att det var superkul att slänga smällare på Bosse. Mm, jag vet. Helt sjukt. Och de träffade typ honom. Inte så han skadades fysiskt, men han blev livrädd. Och efter det så fick han en inflammation i bukspottkörteln som gjorde att han nästan strök med. Om jag inte hade varit duktig på att se hans hur han verkligen mådde. För det liksom syntes inte supertydligt, men jag märkte små detaljer på att han inte riktigt var sig själv. Så hade han kanske strukit med. Jag blev typ ledsen bara jag pratar om det. Hur kan man vara så dum i huvudet att man känner att
kasta smällare mot eller på eller i närheten av en hund är en bra idé. På riktigt. Det har blivit något fel med uppfostran där, känner jag. Och ja, förlåt, jag ska inte... Jag känner bara att för deras eget bästa, de här ungdomarna, så hoppas jag att de inte stöter på mamma Bell en dag. För att då blir det ingen rolig dag för dem. Så lämnar vi det där innan jag säger för mycket. Så åter till Bosses mående. Det gör att han inte kan ta upp alla näringsämnen, vilket gör att han har tappat rätt mycket päls. Han har suttit på stället så nästan varit så att man kan göra en ny liten hund där. Och han har liksom tappat glansigheten i pälsen. Jag har sett att det har varit något som inte stämmer. Så att nu ger vi han massa tillskott för att han ska kunna ta upp alla näringsämnena. Och jag märker redan skillnad på honom. Han har slutat, liksom innan kunde man i princip dra så här och så lossnade det tussa. Nu sen kommer det knappt någonting. Och pälsen är glansigare. Pälsen är glansigare. Han känns liksom... Jag tycker till och med andedräkten känns bättre. Så att det känns positivt och bra. Kan du se? Det är hans favoritplats. Solstolarna. Ligger och mysar. Nej, så att nu hoppas vi bara på att blodproverna ska se bra ut. Och så hoppas vi att Bosse hänger med oss flera år till. Han är ju ändå 7 år nu, vilket inte är gammalt, jag vet. Men det börjar ändå kännas lite att, hos mig i alla fall, som mamma, att fan 7. Var tog den tiden vägen? Har jag tagit tillvara på tiden med honom tillräckligt? Och nu pratar jag som att han mår jättebra. Men ja, ni med djur där ute vet nog hur jag tänker och vad jag menar. Han är som ett litet barn. Sitter jag och pratar bredvid, du vet, har jag ett telefonsamtal, då kommer Bosse eller Mariette och lägger sig bredvid för att han vill höra vibrationerna av våra röster. Och sen somnar han alltid där. Visst liknar han draken i Landet för länge sedan? Vi ville bara checka in och säga: Bosse mår bra, vi väntar på de sista blodproverna, men alla knölar var godartade och vi ska bara få buck på den här lilla vätskeansamlingen på hans bröst. Sen är vi good to go, helt enkelt. Ska du säga hej då? Hej då!